Under 2019 avled över 1 miljon människor i infektioner som var motståndskraftiga mot antibiotika. Det visar en omfattande studie som publicerats i den medicinska tidskriften The Lancet. Ja, de här siffrorna är för det första väldigt skrämmande. Alltså det är det första gången vi har en riktigt global översikt över hur stort problemet är. Och att det ökar beror ju på att vi fortfarande fortsätter att missbruka antibiotika kopiöst, inte minst i de rika länderna. Och att vi inte har kontroll på användningen i många andra länder. Men också att vi inte får tillgång till nya antibiotika i den takt som vi behöver. Vad är antibiotikaresistens? Antibiotika är ju en av de viktigaste läkemedelsgrupperna som vi har. Men när bakterierna får motståndskraft, alltså har mekanismer som gör att de kan till exempel bryta ner antibiotika eller göra att det inte funkar längre, då får vi det vi kallar för resistens. Så antibiotika fungerar inte. Utöver horisonten så här det är någon slags tanken flödar då på något sätt. Man hamnar någonstans. Sen är det ju att vatten förbinder ju hela världen också. Det här är ju Östersjön, det går ut så småningom. Det är alltihopa hänger ihop. Så det är något viktigt för mig med vatten och det här stora perspektivet alltså. Jag hade ju förmånen att ha väldigt kunniga lärare som en hade varit med under tiden före penicillinet. Och vi fick lära oss som unga underläkare hur extremt viktiga de här läkemedlen var, antibiotika. Vi var verkligen upplärda att vara strikta med att ordinera det på ett korrekt sätt. Själva det här intresset för antibiotikaresistensproblemet, det dök upp när jag hade ett uppdrag för Svenska Läkaresällskapet. Vi såg under 80-talet och en bit in på 90-talet att antibiotikaanvändningen i Sverige bara gick upp och gick upp och gick upp. Det var mycket marknadsföring från läkemedelsindustrin och vi kunde inte se att det fanns några medicinska skäl till den här uppgången. Och sen började det dessutom bli ett problem med resistenta bakterier i vissa områden, inte minst på daghem i Sverige. Så att då tog vi ett initiativ till att bilda en samarbetsgrupp i Sverige som fick namnet Strama. Och det där har ju blivit ett väldigt lyckat projekt som fortfarande lever och som har också blivit väldigt omskrivet och omtalat i både EU och WHO och ja, i andra länder också. Som ett exempel på hur man kan samarbeta brett i samhället omkring det här problemet. I many hospitals there was something called the septic wards. These were wards where patients were kept with infections like pneumonia, meningitis, joint infections, wound infections. They were kept there, not treated, because there was no treatment. So they kept there, and most of them really, many of them at least, waiting to die. These were called the chambers of horrors. Then came penicillin in the late 40s, saved the world. These wards were closed. We didn't need them anymore. And it's no wonder that penicillin is called the miracle medicine. Just nu så arbetar jag i det internationella nätverket som heter REACT, Action on Antibiotic Resistance. Det är ett nätverk som finns nu i 5 regioner i världen. Det är jag rådgivare till fortfarande och framförallt så håller vi nu på att arbeta med ett samarbete med Zambia. På sikt måste naturligtvis länderna arbeta upp sin egen kapacitet. Men det behövs också en stimulans i form av både kunskap och också finansiering. Och det vi ska försöka hjälpa till med i Zambia. Ja, den här lilla bildkollaget här ger en liten bild då, över hur REACT har utvecklats under de här många åren. Det är ett växande nätverk. Det är människor med starkt engagemang och en järnvilja att försöka förbättra situationen så att vi räddar tillgängligheten till effektiva antibiotika för alla som behöver i världen. Och det sker ju på olika sätt genom arbete med barn, påverka politiker, globala konferenser, nätverksbyggande, nya idéer och nya sätt att försöka förklara det här enorma globala problemet.
Så jag tycker det är, har varit en fantastisk resa tillsammans med väldigt många engagerade människor och väldigt briljanta tänkare. Alltså man skulle kunna beskriva vikten av antibiotika för all världens sjukvård på det här sättet. Här har vi antibiotika som hörnstenar eller grundstenar i all sjukvård. Och på dem vilar då behandlingen av vanliga sjukdomar som sårinfektioner, urinvägsinfektioner, lunginflammation och så vidare. Vi kan fortfarande behandla flertalet av de här, men inte alltid. Sen kommer det lite mer särskilt svårbehandlade infektioner som gonorré, behandling av för tidigt födda barn och komplicerade förlossningar. Där antibiotika är helt avgörande för effekten. Och till slut så kommer hela den moderna sjukvården på toppen. Det är då stor kirurgi, det är höftledstransplantationer och det är inte minst cancer. Den här tavlan, den här målningen, den hänger på Tate-museet i London. Och jag tycker den säger väldigt mycket om hur det var innan antibiotika fanns. Det här skulle kunna vara, den lilla patienten i sängen skulle kunna ha lunginflammation till exempel. Utan antibiotika så var dödligheten hos barn i lunginflammation hög. Och hade man bakterierna i blodet så kunde den till och med vara 90%. Så att vad kan den här läkaren göra förutom smärtlindring, trösta, hoppas, ge vätska? Man förstår också vilken revolution antibiotika var när den här typen av sjukdomar kunde botas. Och det är det här scenariot som vi absolut inte vill se igen. Ska vi gå och prata med Thomas också och Pernilla? Jo hörni, nu vill jag höra vad ni gör här för någonting. Vad är det som pågår? Alltså, nu är vi här på enheten för antibiotikaforskning vid Uppsala universitet. Och det här är en historia som började redan på 1970-talet. Jag blev intresserad av antibiotika väldigt tidigt som ung underläkare. Och sen dök upp ganska många frågor om hur de här preparaten egentligen skulle doseras på bästa sätt. Och det var så vi började. Vi försökte hitta modeller för att se hur man kunde optimera doseringen av antibiotika för att få bästa effekt. I Sverige har vi det förhållandevis bra med antibiotikaresistens. För att vi har varit väldigt restriktiva i användningen. Men på andra håll i världen så är det ju betydligt värre. Och du ser ju på den här kartan som Christer har tagit fram här att söderut i Europa så är det ju knallrött med resistens. Det vi ser på den här bilden, det är halten av resistenta bakterier mot en typ av antibiotika som kallas för tredje generations cefalosporiner som är väldigt viktiga. Och då kan vi se här att i stora delar av Europa så har vi väldigt höga resistenstal. Man brukar säga att har man över 10% incidens av resistens i befolkningen, då kan man inte använda de antibiotika längre direkt när patienten kommer in. Alltså vi förlorar möjligheten att använda den. Och det här är en utveckling som har gått rasande snabbt. Om vi jämför med läget för bara 15 år sedan, så ser vi det att i stora delar av Europa så var det faktiskt väldigt låg halt av resistens mot tredje generationens cefalosporiner. Medan bara på några år, 2010, så har vi fått en ökning. Och nu, 2020, så är stora delar av Europa har ett väldigt svårt resistensläge. Mm. Och det här är tyvärr en trend som vi ser, inte bara för tredje generationens cefalosporiner, utan för alla antibiotika, att resistensläget tilltar. Det går snabbt och vi förlorar möjligheten att behandla patienterna effektivt. Mm. If we don't fix this problem, we are really going to lose everything that we are building up on the pillars of antibiotics. And the pyramid of health built on antibiotics will simply crumble. Thank you for listening. Jag har ju trivs här ute därför att jag läser, tänker. Och det kommer idéer då och då som en del har ju faktiskt blivit genomförda. Och de har nog haft sin födsel delvis här ute tror jag. Det är lugnt och tyst och
som sagt, tanken flödar. Det här är ju en långsam pandemi. Och det är ju ingen tvekan. Det här sprids. Vi har samma bakterier, samma resistens i världen. Vi ser hur det sprids från kontinent till kontinent. Men det går långsamt. Det går inte som en SARS eller en stor influensaepidemi, en pandemi. Och inte nu som covid-19. Det kommer inte så. Och det blir inte synligt på samma sätt. Och sen har det nog varit så att man som politiker har litat på att läkemedelsindustrin hela tiden ska ta fram nya antibiotika när de gamla inte fungerar längre. Och så var det också mycket länge. Men det är ju ingen tvekan om att redan på 80-talet så, och tidigare kanske, så sviktade det här. Så att det har inte kommit så särskilt många nya, väldigt bra och riktade mot de multiresistenta bakterierna, vilket gör att vi har ett stort problem framför oss. Vi måste samla kraften i världen. Det finns få forskare som förstår det här och kan det här, och de måste få resurser nationellt, men de måste också hitta samarbetspartners internationellt. Jag tror att det vad som behövs är ett globalt forskningsinstitut för att samla den kraft som behövs för att vi ska kunna kontinuerligt förse världen med nya antibiotika. Man måste ha en global kampanj som då måste vara ihållande så att säga och kontinuerlig, men som också måste vara anpassad till ländernas sjukvårdsstruktur och ländernas kultur. Det går inte med ett enda budskap, det måste vara anpassat så att man får de beteendeförändringar som är nödvändiga politiskt och i samhället i stort. Så att det är mycket motvind fortfarande. Du verkar så väldigt lösningsfokuserad. Tappar du aldrig hoppet? Nej, men det, liksom? Nej, alltså det är sant. Jag är väldigt... Ja, och det gäller vardagsproblem också. Det gäller svensk politik. Men gör så, alltså jag vill alltid försöka hitta en lösning på allting. Och vilka ska bidra till lösningen? Hur ska vi få till det? Det så funkar jag nog alltså. Jag är väldigt envis. Du vägrar att tappa hoppet liksom. Nej, men det går inte. Och det beror på att det är så allvarligt. Den här globala resursen har ju min generation förslösat. Eller håller på att slösa bort alltså. Och det är ju ett jättestort ansvar som jag känner att vi har allihopa. Att försöka rätta till det för de kommande generationerna. Det här är en bild från skärgården där mitt första barnbarn, hon var väl ett par år gammal då, stod med några blommor. Och jag fick inspiration av det här, för vårt projekt handlar om framtiden, det handlar om nästa generation. Det handlar om att vi som har schabblat bort antibiotikaresurser eller håller på att göra det måste ta ansvar för att rädda den för framtidens generationer. Det finns så många utmaningar som vi måste ta hand om. Och den här utmaningen tror jag är lättare än många andra att få ordning på om världen bara verkligen förstår hur viktigt den är. Så i den här bilden ligger ju ett frågetecken också. Om hon skulle behöva ha antibiotika när hon blir större, skulle det finnas några? Nu har hon inte behövt det, men vi vet att många barn i andra länder, framförallt på södra delen av halvklotet, dör ofta. På grund av brist på effektiva antibiotika. Så det här är någonting som vi är skyldiga den nuvarande generationen och framtidens generationer. Sitter här på Utö vid havet liksom, när du går här för dig själv, kan du släppa de här tankarna någon gång på antibiotikaresistens? Det är lätt att tänka här, men det är också lätt att koppla av och arbeta med händerna och vara ute och åka båt och
att vara med familj, barn och barnbarn. Så att det går absolut att koppla, men det är klart den finns hela tiden med. Och det som är det jobbiga är att man försöker hitta nya lösningar, nya konstellationer. Vem ska beröras? Vem måste med på banan? Hur ska det gå till? Vad är det som fattas? Allt det här det snurrar ju runt konstant. Även när du sover? Ja, det tror jag. Det händer att jag vaknar i natt på nätterna ibland och så går upp och skriver på en lapp. Jag kommer på något. Ja.